Jag låter han få lite snö bara. Åh, vad kallt. Jag känner mig ju. Kyleffekten från. Micke, kasta macka. Kasta undan bara. Okej, jag har tittat. Förlåt, Amu. Förlåt. Oh, Jesus, kolla ner där. Ja. Oh, så skulle jag inte gjort. Min arm var inte beredd på att de skulle ta i där. Och gjorde ett knyck. Den dalgången har vi inte sett mycket av. Nej. Eller dalgång. Den är bortåt Västansjö till. Ja. Den är bortåt Västansjö till. Ja. Du kommer nog se bättre i det passet dock. När du kommer upp. Ja, jo. Det är bara. Det är en höjd. Den är brant. Vi ser inte längre toppen. Vi ser en vägg. Har du kört ner den nu, gumman? Är det okej? Okay? Eller ska vi ta en vända till? Äta lite snö, ja. Det är typ. Är det där, du ser markeringen där uppe. Mitt i där. Ja, det måste vara. Det är, placerad. Det är den. Ja, så ser jag en längre upp. Ja, ja där ja, ser jag. Ja, men vi är klara nu, va?